Hejsan allihopa och välkomna tillbaka till kanalen och en ny video. Man kan nästan tro att vi har suttit här hela tiden sedan förra videon med tanke på att hunden faktiskt ligger kvar på samma ställe. Men det har vi faktiskt inte gjort utan vi har rört oss omkring här hemma. I alla fall, idag tänkte jag faktiskt prata med er om det här med pinnar till hundarna. Och då menar jag alltså vanliga träpinnar som vi hittar utomhus. Och vad vill jag ha sagt med det då? Jo, jag tänkte faktiskt att jag skulle berätta lite för er om min tidigare hund som jag hade. Och det är att vi lekte väldigt mycket med pinnar och sånt här tidigare. När vi hade större hundar. Och en gång så hände det att när vi lekte med en pinne så satt det som en liten gren på själva pinnen. Och den här grenen, den var väl inte alls speciellt stor. Den kanske var en centimeter kanske eller något sånt här. En och en halv. Ja, i alla fall. Och det som hände var att han gnagde bort den här lilla grenen. Och så fastnade den uppe i gommen. Den kilades fast, kan man säga, vid tänderna. Och han fick ju såklart panik. Och vi tyckte ju också det var liksom otäckt att, men vad är det med han? Och sen såg vi att det satt en pinne där. Så vi plockade bort den. Och blev väl mer så här strikta på att, alltså, vi inte ska leka lika mycket med pinnar. Men sen så hände faktiskt det här igen, gjorde det, några år senare faktiskt. Och då fastnade den här andra pinnen. Och det här var alltså absolut inte på grund av att vi inte var uppmärksamma eller sånt här. Det har verkligen ingenting med sånt att göra. Utan att han kom åt en pinne när vi var ute och gick på promenad. Ingen mer med det. Och sen så samma sak där. Det fastnade, det kilas fast uppe vid tänderna. Men den här gången så blev det faktiskt värre. För då kilades den fast längre upp. Så att det var mellan tandköttet och tänderna så att säga. Uppe i gommen. Och den här var riktigt, riktigt svår att få bort. Och hunden fick ju såklart panik och han la sig ner och han rullade runt och liksom höll på att krafsa och så här. Såklart. Han ville ju få bort den. Så vi testade liksom få bort den med händerna. Och ingenting verkade fungera. Och sen så sa min sambo att vi testar med en tång. Och det känns väl kanske inte jätteroligt att stoppa in en tång i hunden på, eller i munnen på hunden. Såklart. Men vad skulle vi göra? Så vi tog en tång och kunde liksom få bort den där. Och vi kollade och sådär. Han hade inte fått något sår eller det. Sen var det ingen mer med det. Men det jag vill säga är att ni som leker med pinnar med era hundar, var försiktiga. För att även om det gick bra för oss nu så kan det ju faktiskt hända att om hunden tuggar på en för liten pinne så kan den få den i halsen. Och det är ju inte alls så bra. Det är väldigt, väldigt olyckligt tycker jag. Så om ni verkligen vill leka med pinnar, välj en pinne som är betydligt större än vad hunden kan svälja så att säga. Och låt inte hunden ligga och gnaga på en pinne så att den får i sig en massa flisar och sånt där. För det tror inte jag heller är speciellt bra. Men jag säger absolut inte att man ska sluta leka med pinnar. För att det är ju faktiskt väldigt bra kan jag tycka om man till exempel ute och går och man inte har någonting på sig och sådär.
Att man helt enkelt plockar upp en pinne och kastar den. Och alltså alla sätt att vara rolig och en tillgång för sin hund tycker jag är bra sätt. Men man ska verkligen vara försiktig med sådant som faktiskt kan skada hunden. Och ja, jag tror ni har förstått min poäng. Var försiktiga, ni som leker med pinnar med era hundar. Hoppas att ni gillar den här videon och ha det bästa allihopa. Hej då!